Upp mot Karlström. Oj, heligt. Nu är det 3-2. Lundin nu då. Igenom. Ja! Kolstås igen. Vi har 1-0 i 45 minuten. Via Karlström, han har passerat, kan han få det skottet, skjuter på vänstern. Ja! Vänster, rätt upp i krysset. 2-0, 2-10. Kim igen, höger inlägg, kommer där. Kim! Bollen går över alla. Karlström försöker nå Nilsson. Nickar ner till Lundin. Ja! Och här är det med tåg! Det är ju så jävla gott att se. Ursäkta att jag kommer åt under svär här. Men det är ett viktigt mål. Lundin. Kan han lura han? Ja! Det är viktigt. Ja, det är ju... Victor Josefsson show. Här uppe från läktaren. Det är mjuter. Ledning. Ja! 1-0 Karlström! 15 minuten! Riktigt, riktigt mål! Kom här! Stora! Vad bra, Micke!